heter Margarita Levin och jag har dansat i Moskva 23 år och underviser på Danscenter Stockholm. Armar är vackraste delen av vår kropp. Utan armar finns inte rörelse i dansen, tycker jag, oavsett om det är liten eller mycket. Vilken dansarmar är viktigast i Svansjö? Då är det hela tiden armar och armar hela tiden. Så hur kan en örn flyga utan armar? Hur kan en dansare vara utan armar? Omöjligt. Bästa dansare i ballett för mig, det var ju Maja Plisetskaya i ballett från Ryssland, från Moskva, som hittade ormrörelse i den här döende svanen. Och hennes armar är kända i hela världen. Då tränar man, repeterar, och det varje fingret har sitt betydelse. Och man tränar det så mycket tills det sitter i ryggmärgen. Och när man kommer till scenen, då tänker man inte alls på det, utan det kommer precis som det ska från hjärtat.